man måste berätta för konsumenten att det är återvunnet. Det går inte att känna på det. Och det är det som är nyheten med det. Jag heter Harald Cavalli-Björkman och jag är marknadschef hos Renewcell. Så vi får ofta frågan, vi träffar dem som är designansvariga. Ja, okej, vad innebär det här? Vad har det för egenskaper? Hur gör jag det här annorlunda? Vi säger bara nej, det är samma. Vi vill visa att det här är ett kvalitativt material med de egenskaper som redan finns i det man redan arbetar med. Jag heter Tahani Kaldeus och jag är forskningschef på Renewcell. Det där är huvudsakligen olika typer av skjortor, eller färgade skjortor. Vi har ju en del krav på vilken typ av textilt avfall vi kan ta emot. Men annars bryr jag mig inte om vilken färg det är. Vi förstör ju det ändå och gör nya grejer av det. Så. Vi måste ju visa upp exempel på vad det är som är möjligt att göra det här. Och bästa exemplet är givetvis att det kommit ut i butik med varumärken som alla känner igen. Man brukar inte ersätta 40% av bomullen i ett par Levi's jeans med viskos, varav hälften är återvunnet från gamla jeans. Och det är givetvis extremt attraktivt. Vi gjorde 2 styles tillsammans med Levi's och en fantastisk känsla på dem. Vi börjar ju med att vi tar gammal denim eller annat bomullsskräp så att säga. Människor lämnat in och som en sorterad och bedömt, nej men det här funkar inte längre att sälja. Resale så processar vi det i vår patenterade kemiska process. När vi är klara med den kemiska processen så har vi det här vita fluffet som är i stort sett ren cellulosa. Det kallas dissolving pulp. Vi marknadsför det som Circulose, en cirkulär cellulosa helt enkelt. Även om klädindustrin inte leder här så kan man leda i en industriell evolution snarare där man tar de förutsättningar som finns, de industrier som står där, de maskiner som finns och ser till att länka ihop de olika bitarna som ändå finns på plats redan. Det kommer 1,7 miljarder nya medelklasskonsumenter in i världen. Vi måste till med nytt tänk kring materialen och kring den design vi gör för att göra det möjligt. Helt enkelt. Och det är det vi kan göra med såna här innovationer.